och sedan en 3-0 seger mot Sapsborg, det norska laget. I kvartsfinalen så mötte de Mölndals IBF där Olofström vann med 5-1. Och i semifinalen en uddamålseger med 4-3 mot Stansta. Där är matchen igång och det är Olofström som vinner tekningen. Vi ska titta på Olofströms laguppställning som ställer upp med följande i mål. Nummer 30, Emily Persson. 2, Tilda Olsson. Nummer 6, Fanny Mauritsson. Nummer 9, Emma Svensson. 11, Natalia Tatarinovic. 14, Annie Sidling och kaptenen 15, Tilda Svensson. Nummer 19, Eva Zetterberg. 21, Vilma Olsson. 22, Amanda Milkovic. Vi har nummer 27, Nathalie Mamic. Nummer 5, Fredrika Kornu. 16, Lovisa Axelsson och 66. Hanna Svensson och ledare är Paul Sidling. Fixbo Wallenstam IBF ställer upp med följande spelare. Nummer 1, Elin Jehander. 99, Emilia Axelsson. 10, Hilda Ljunggren. Nummer 16, Alice Persson. Nummer 34, Louise Wellenman. Nummer 91, Emil Rolander. 53, Alice Greberg. Nummer 18, Sofia Forslund. 26, Stina Starkenberg. 28, Sara Moderato. Nummer 19, Moa Rolander. 66, Emma Englund. Och 13, Kajsa Alte. Och ansvarig ledare för Pixbo Wallenstam IBF är Martin Alte. Matcherna spelas i 2x20 och vi är nu i den första finalen då mellan Pixbo Wallenstam och Olofström. Och vi är spelare nu 1:36 in i den första perioden och är fortfarande ställningen 0-0. Här har vi Pixbo Wallenstam, ett skott från vänsterkanten. Försöker jobba och lyckas få tillbaka bollen. Får inget understöd där. Utan Olofström kan erövra bollen och försöka komma upp till ett anfall. Ingen vidare med det. Pixbo Wallenstam kan börja om. Bra läge där för Emma Englund. Emma Rolander får det svårt. Pixbos målvakt lyckas ändå reda upp det på ett bra sätt. Elin Jehander. Tilla Svensson för Olofström med bollen. Passar vidare, tappar bollen. Kan Pixbo komma till ett bra läge, lyckas inte riktigt med det. Pixbo Wallenstam börjar om. Alice Persson nummer 16. Passar upp till Alice Greberg. Pixbo Wallenstam flickor 15, ett lag med lite rutin i Gothia Cup-sammanhang. De har varit med 5 gånger och Olofström har varit med 3 gånger. Olofström får iväg ett skott på mål där, räddas av målvakten. Här kan Pixbo komma i ett anfall från högerkanten. Lyckas inte direkt med det, men hämtas upp av nummer 28, Sara Moderato. Lyckas inte bibehålla bollen. Här kommer Olofström i högerkanten. Jobbat med bollen där av nummer 19 i Pixbo, Moa Rolander.
Och det är ett frislag till Olofström. 4:50 är spelare av den första perioden här i Lisebergshallen. Det handlar om finalen. Pixbo Wallenstam IBF mot Olofström IBK. Det är fortfarande 0-0. Louise Weilemann lyckas inte riktigt med den passningen. Lyckas ändå bibehålla bollen. Ska vi se om hon kan få ett bättre passning den här gången. Louise Axelsson för Olofström. Alex Greberg uppvaktas, lyckas bibehålla bollen på ett bra sätt. Olofström lyckas bryta. Och Olofström får med sig ett frislag. Frislag i bollen var över sargen där. Kommer Olofström, ska se om de kan komma till ett avslut, kommer på högerkanten. Lyckas inte riktigt, jo, lyckas komma runt målvakten. Skott utanför där av Fredrika Kornu, Olofström. Kornu igen, skott. Bra räddning där av målvakten i Pixbo, Elin Jander. Det är Pixbos boll. Byter nu i båda lagen. Alice Persson med bollen för Pixbo. Passar vidare så hon får tillbaka bollen så man kan komma till ett avslut. Ett enkelt skott för målvakten i Olofström att ta nummer 30, Emily Persson. Hilda Ljunggren, fin passning upp till Alice Greberg, nummer 53 i Pixbo som har bollen där. Stina Starkenberg för Pixbo lyckas få in bollen. Skott rädd av målvakten i Olofström. Emily Persson. Nathalie Mamik, nummer 27 för Olofström, uppvaktade svårt här, fick med sig ett frislag. Fortfarande alltså 0-0 i denna första finalen här ifrån Lisebergshallen, och det handlar om finalen i gruppen flickor 15 mellan rödvit klädda Pixbo Wallenstam IBF mot vitklädda Olofström. Fortfarande 0-0 alltså, vi har spelat 9:30 utav den första perioden.
Båda lagen byter och till frislag för Olof Ström. Med bollen nummer 11, Nathalie Tatarymovic. Sean Pixbo kan komma till ett avslut. Hinner inte riktigt med där. Fångas upp och bollen återtas av Olof Ström. Som får börja om. Hilda Ljunggren, backen i Pixbo. Bra skott där och bra räddat av Olof Ströms målvakt Persson. Lyckas inte riktigt med den framspelningen där. Av Louise Weilenmann. Som Olof Ström kan komma till ett avslut. Skjuter på täckande back. Skott igen. Bra räddat av Elin Johander i Pixbo-målet. Pixbo kan komma till en kontring. Lyckas inte med det. Olof Ström bryter. Kommer ett skott. Skott utanför. Alice Persson med bollen för Pixbo. Till klubbkamraten Weilenmann nummer 34. Och båda lagen byter. Moderator med bollen för Pixbo. Sara. Pixbo Wallenstam får börja om. Moa Rylander. Över till Stina Starkenberg. Man blåser för hög klubba och det är Pixbos boll. 13-20 spelade av den första perioden mellan Pixbo Wallenstam och Olof Ström. Flickor 15. Första finalen här vi sänder ifrån Lisebergshallen och det är alltjämt 0-0. Anna Svensson med bollen för Olof Ström. Uppvaktas av två Pixbo-spelare som lyckas erövra boll. Bra spelat nu av Pixbo, håller bollen bra inom laget. Ner i högerkanten där. Alice Persson nummer 16 hämtar bollen. Fortsätter att bibehålla bollen inom laget. Så det kan komma ett skott här nu då. Skott utanför. Och nummer 34, Louise Weilenmann.
Falkenberg. Så länge ner skott utanför. Bra jobbat där av nummer 19 i Pixbo, Moa Rylander, och Olof Ström får med sig ett frislag. Falkenberg förlänger ner. Lyckas få vägen passningen direkt på målvakten som räddar i målvakten Olof Ström, Emelie Persson. Zetterberg försöker sätta av bollen där, lyckas inte, och Pixbo kan bibehålla bollen. Tilda Olsson. Pixbo Wallenstam kommer i Vi har spelat 16:45 av den första perioden. 0-0 mellan Pixbo Wallenstam och Olof Ström. Skott där av nummer 16 i Pixbo, Alice Persson, skott utanför. Bra läge där igen av Pixbo, denna gång av nummer 13, Kai Salte. Bra skott där. Från Pixbo, en bra räddning av Olof Ströms målvakten. Kommer Pixbo igen, ska vi se om de kan spräcka nollan. Det gör de inte, ett tätt skott utanför. Från Emil Rylanders klubba, nummer 91. Jolorato Pixbo uppvaktas hårt och får med sig ett frislag. Nummer 5 i Olof Ström, Fredrik Akå, nu får med sig ett frislag. Bra nära från Olof Ström där. Vi är inne i den 20:e matchminuten nu. Och det är fortfarande 0-0. Pixbo med frislag. Alice Greberg för Pixbo. Uppvaktar, lyckas erövra bollen. Och det är 5 sekunder kvar av den första perioden. Ska vi se om Olofström lyckas få hål på
Pixbos målvakt lyckas inte med det och den första perioden slutar alltjämt 0-0. Men jag får ändå säga att Pixbo Wallenstam har varit det laget som har inlett den här finalen på bästa sätt. Haft ett par vassa målchanser. Men där har Emelie Persson i Olofströmsmålet gjort rätt bra räddningar faktiskt. Vi har alltså 0-0 efter den första perioden här mellan Pixbo Wallenstam och Olofström. Och vi kommer tillbaka här ifrån Lisebergshallen med den andra perioden om några minuter. Så vi är tillbaka här ifrån Lisebergshallen. Det är dags för den andra perioden i finalen flickor 15 mellan rödvit klädda Pixbo Wallenstam IBF mot vitklädda Olofströms IBK. Och vi har alltjämt
0-0 efter den första perioden. Bra boll därifrån Pixbos spelare nummer 53, Alex Greberg. På Wallenstam som saknar faktiskt 8 spelare inför den här Gotia Cup-finalen. Det är 8 spelare som är med i distriktslaget som spelar U15 SM uppe i Umeå. Bra läggare för Olofström. Bra nära det för Emma Svensson. Jag pratade med Pixbo Wallenstams tränare Martin Alte före matchen och han sa det att de var väldigt glada tjejerna att de har lyckats ta sig till final trots att de saknar 8 spelare i truppen. Lander för Pixbo till Starkenberg, lyckas bra med bollen, får en bra passning ut på kanten, skott, bra skott där, bra avslut av nummer 16 Alice Persson i Pixbo Wallenstam. Pixbo Wallenstam som öppnat den här perioden med en helt annan intensitet än den första. Jag kan tänka mig att tränare alltid har sagt så här i periodpaus hur mycket skott på målvakten försöka ta returer. Vilket de har levt upp till bra än så länge i alla fall efter 2:20 spelade in i den andra perioden. Greberg med bollen för Pixbo. Lyckats med ett skott. Skott utanför. Hämtas upp av Englund. Uppvaktas hårt där och Olof Ström får med sig ett frislag. Tatarinovic med bollen för Olof Ström. Lyckas få upp den passningen till Tilda Olsson nummer 2. Bra räddning där och Pixbo målvakten ger handen. Frislag till Olof Ström. Tatarinovic med bollen för Olof Ström. Se om hon lyckas få upp en passning. Lägger den till Mauritsson, nummer 6. Tillbaka till Tatarinovic. Ljunggren med bollen. Bra skott där utanför av Alice Persson. Starkenberg. Lägger över till Alice Persson.
Lyckas inte riktigt med den passningen. Olofsson kan komma till en kontring. Bra jobbat där av Starkenberg. Skott utanför av Olofström. Englund uppvaktade svårt och får med sig ett frislag. Hilda Ljunggren med bollen för Pixbo. Och det blåste för högklubban. Tilda Svensson, bra passning in till lagkamraten 2, Tilda Olsson. Blåström lyckas inte få något avslut och Pixbo kan komma till en kontring här i höger innepositionen nummer 16. Alex Persson. Hanna Svensson med bollen för Olof Ström. Svensson över till Mamik. Frislag för Olofström. En jämn flickor 15-final är det här vi beskådar i Lisebergshallen. Det är fortfarande 0-0 och det spelade 7:30 in av den andra perioden. Som Olof Ström kan komma till ett avslut. Täckt där av nummer 10, Hilda Ljunggren. Här kan Pixbo komma till en kontring. Skott, räddning av målvakten i Olof Ström nummer 30 och Emily Persson. Det är blåst och det är frislag för Pixbo Wallenstam. Farligt läge där för Olofström. Reds upp av Pixbo-spelare som får med sig ett frislag. Stina Starkenberg med bollen. Nummer 26. Bra spel nu av Pixbo. Är skott utanför. Liten knuff i ryggen här ifrån Kajsa Alte. Och det blir frislag till Olofström. Fel passning där. Dessvärre inget vidare skott från Pixbo. Så de kan komma igen. Skott och bra nära där av Alice Persson nummer 16. Pixbo som fortsätter att jaga och försöka spräcka nollan på Olofström. Rylander med bollen för Pixbo och lyckas få med sig bollen också. Bra jobbat där av Rylander. Weilenman med bollen för Pixbo. Bra skott där. Målvakten var skymd där. Lyckas ändå reda upp det där lilla skottet.
Pixbo får börja om. Louis Weilemann med bollen. Får tillbaka bollen där och Pixbo får börja om. Hilda Ljunggren. Täcker från en Pixbo-spelare där. Bollen ut och det är Olof Ströms boll. En Pixbo kommer om så han kan sätta lite fart på skorna också. Weilemann med boll för Pixbo. Passning upp till 53an Greberg. Skott utanför som reds upp av Olof Ströms målvakten. Två mot en situation, lyckas inte riktigt med den passningen där. Olof Ström, se om de kan komma till en kontring, lyckas inte med det. Bollen återtas av Pixbo nummer 19, Omar Ulander. Skott ovanför, skott utanför av Hanna Svensson nummer 66 i Olof Ström. Se om Olof Ström kan komma till ett bra läge, jag lyckas inte med det. Starkenberg får börja om för Pixbo. Över till Rolander. Greberg. Greberg var det inte alls. Det var nummer 13 i Pixbo, Kajsa Alte. Vår väg för nummer 34, Weilemann, med bollen där igen. Frislag för Pixbo, ett bra läge. Från höger in i position, ska vi se om någon kan förvalta det här frislaget på ett bra sätt. Persson nummer 16.
Lyckas inte, kan Olofsson komma en kontring, lyckas inte med det. Pixbo kan komma en kontring, 2-mot-2 läge. Tappar bollen där. Hilda Ljunggren. Kamp om bollen är tillsammans med nummer 21, Vilma Olsson i Olofström. Bra läge för Olofström, kan komma ett skott. Räddning av målvakten. Nära 0-1 för Olofström. Men vi har fortfarande 0-0 i denna spännande final mellan Pixbo Wallenstam och Olofström. Och det spelade 15:57 av den andra perioden, och i detta nu så begär Olofströms IBK en timeout. Nästa match vi kommer beskåda här i Lisebergshallen, det handlar om pojkar 18. Det är Pixbo Wallenstam IBS mot Munka Ljungby Academy, eller Akademi rättare sagt. Efter denna finalen alltså, ytterligare ett Pixbolag i denna final. Det handlar alltså om pojkar 18. Har jobbat ett bra avslut i Pixbo. Där har vi 1-0. Pixbo Wallenstam gör 1-0, och detta efter 16:49 i den andra perioden. Såg inte jag riktigt vem det var som gjorde Pixbos 1-0 mål, men det får vi reda på om en liten stund. Och vi har fått det första målet i matchen, och det är nummer 53 är det som noteras för det målet. 1-0 målet för Pixbo, Alice Greberg. Moa Rylander, assisten till Pixbo Wallenstams 1-0 mål. Då är frågan, vad ska Olofström göra nu då för att jaga kvitteringsmålet? Det är 17:25 spelare utav den här finalen i den andra perioden, och Pixbo Wallenstam som leder med 1-0. Och Olofström som redan har tagit sin timeout. Gjorde de precis innan Pixbos 1-0 mål. Då var det 2 minuter av matchen. 2 minuter av matchen.
Frislag för Olofström. Lyckas få in bollen mot målet, lyckas inte med det. Slås bort av nummer 34 i Pixbo, Louise Weilenman. Tatarinovic uppvaktas lite hårt där och Pixbo-spelare får med sig ett frislag. Tiden går, det är en minut kvar nu av den här finalen. Vad ska Olofström göra? Är det Pixbos boll? Moa Rolander. Olofström slår bort bollen mer eller mindre. Där sticker, höll vi i alla fall målvakten på att sticka för Olofström. Men nu sticker hon igen. Nu är det alltså spel 6 mot 5. Och det återstår 15 sekunder av denna finalen. Vi ser om Olofström kan lyckas få ett avslut. Och det är Pixbos boll. Och målvakten går in igen. Skott räddar precis. Skott och det är 2-0 för Pixbo Wallenstam som sätter punkt för den här finalen kan man nästan säga. Det återstår en sekund kvar av finalen mellan Pixbo Wallenstam och Olofström som gör 2-0 efter 19:59. Och det är återigen duon Greberg var det som gjorde målet. Nummer 53 Greberg gjorde också 1-0 målet. Och där har vi slut på finalen. Glada miner från Pixbo Wallenstam som vinner denna finalen över Olofström med 2-0. Första målet gjordes av nummer 53 Alice Greberg, förlåt mig, och assisten nummer 19 Moa Rolander. Samma duo gjorde 2-0 målet